Data Morgana heter den tv-pjäs av Anna Maria Hagerfors som vi nu ska visa. I regi av Lars Egler och till musik av Bengt Arne Wallin. Den utspelas under nästa sekels första år, alltså om knappa 15 år. Pjäsens underrubrik, Vem i helskotta är det som rycker i tåten, är lånad ur en Karl Gerhard-text och anspelar på de elektroniska nät som i allt snabbare takt grenar ut sig mellan människa och människa och mellan individ och samhälle och ger nya förutsättningar för liv och arbete. Vi kommer att få se en inte helt otrolig berättelse om en dag i Kronoberg i Sverige år 2000. Fika då? Så här. Kaffe! Tack. Men jag ska inte ha kaffe. Hoppsan. Kaffekommando, fattar du? Ja, men det skiter jag i, så jag är hungrig. Jag ska te och fralla. Vi blir dyrt det. Ja, men det där tänker jag inte betala. Du är nog så illa tvungen till. När drar ju för hela rasken? Ja, men då hoppar jag över och betalar så. Tyvärr. Men nog inte så smart. Hallå! Man kan prata också. Kontot är spärrat. Spärrat? Är du inte klok? Jag har fått 600 spänn idag. Jag har fått bidrag. 600 kronor, va? Jag fattar bara kommando. Varför? Utbetalningen stoppat enligt paragraf 35. Vadå paragraf 35? Var god vänta. Vem i helskott är det som rycker i tåten? Bidragsberättigad klient har ej infunnit sig som avtalat vid åklagarmyndigheten. Ja, men jag måste ju ha mat. God morgon alla glada kronobergare. Välkommen till en ny spännande dag med Kronobergs lokaltid. Som vanligt kommer vi under dagen att bjuda på en fullspäckad tv-meny med inslag från hela Kronoberg. Först ett reportage från det katastrofdrabbade Kronoberg.
Som ni säkert känner till orsakade förra veckans väldiga åskväder strömavbrott på flera håll i Kronoberg. Värst drabbat är södra Kronoberg, där läget ytterligare förvärrats under natten. All verksamhet står nu stilla. Kommunikationerna och trafiknätet har brakat ihop. Och i affärerna råder totalt kaos. Men då är det här kort att hända. Nej, men det här är ju inte vansinnigt. Men jag lovar att det är ingen i den här kön som har kontanter. Men då är det ingen som kan handla. Ja, men du, jag kan inte få skriva upp. Nej, men jag känner dig. Så det kommer alla säga. Oj, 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 så vi kan bli. Ja, och nu en direktrapport från vår reporter Ludde Svensson i Ljungby. Ja, här är Ljungby där det nu är i det närmaste undantagstillstånd. Jag befinner mig just nu inne i Dagabs stora livsmedelslager som inte bara förser smålänningar med mat utan även till exempel norra Skåne. Men nu är det risk för svältkatastrof om inte datorerna börjar fungera igen. Eller hur, föreståndare Svante Fredman? Ja, det äger sin riktighet, ja. Vi får inte ut varorna till kunderna, helt enkelt. Varför inte det då? Ja, vi vet inte var varorna finns. Och lagret är stort som 8 fotbollsplaner. Ja, men det ligger ju, här finns ju till exempel en massa nyponsopp här i långa rader. Kan man inte bära ut det helt enkelt? Ja, men datum har ett eget system för att sortera in varorna efter hållbarhet och efterfrågan. Så ingen människa vet längre var knäckebröd och lingonsylt finns. Ja, ja, men här finns ju uppenbarligen en hel massa mat. Det måste ju gå att få ut den på något sätt. Ja, vi har ju inte folk, men det har talats om att sätta in militärer med lastbilar. Men då får de ju dela ut det på torget och ja, affärerna kan ju inte prissätta. Och det blir ju miljoner i svinn och vem ska betala det, va? Ja, ja. Säg det. Vi ska återkomma med rapporter från södra Kronoberg. Vi har en nyhetsspäckad dag idag. Som ni vet så kommer vi idag att få besök av ministrarna från de nordiska länderna. Vi kommer följa evenemanget hela dagen. Ni som har direktförbindelse med oss per kabel, hör gärna av er. Och ni andra är som vanligt hjärtligt välkomna att ringa. Den senaste veckans väldiga åskväder kommer att bestå några dagar, men helgen kommer att finnas. Och dagens roliga historia är den insända. Det är inte dig. Tack. Var det kul i Pentagon? Jag ska bara hämta några papper. Du, hur känns det nu då? Vadå? Nu har slutat, det är ju sista dagen idag. Underbart. Jag hade tänkt fira genom att bjuda dig på lunch. Kul. Jag ska bara hämta några papper. Carl Lindén. Och nu en direktrapport från invigningen av Länstingets nyinrättade mediatek. Ja, här kommer nu det speciellt inbjudna nordiska ministrarna som inom kort kommer att få lyssna till ett invigningsanförande av Länstingets ordförande Anita Fredén. Mediateket är utan tvekan en milstolpe i det moderna Kronobergs utveckling. Här kan man med den allra senaste superavancerade tekniken få fram all tillgänglig information om Kronoberg. Från stenåldern till och med idag. En hisnande tanke. Och allt detta på bara bråkdelen av en sekund. Ja, härmed förklarar jag Kronobergs länstingsmediatek för invigt. Först vill jag önska er alla hjärtligt välkomna hit till Kronoberg. Vi brukar säga att för oss började framtiden 1985. För er kanske det börjar bli lite bråttom. För oss har den nya tekniken med datorer, robotar och nya media betytt att det är vi kronobergare som fattar alla beslut som rör Kronoberg. Stockholm har inget att säga till om längre. 1995 delade Sverige upp i 30 storlandsting. I dagligt tal säger vi länsting. Varje länsting är en delstat med stor självbestämmande rätt. Regering och riksdag i Stockholm sköter i stort sett Regering och riksdag i Stockholm sköter i stort sett bara utrikes- och försvarspolitiken.
När järnvägen byggdes var det en angelägenhet för alla. Järnbanan förändrade människors tillvaro i grunden. Nu har vi ett datanät som har betytt en ännu större revolution. Men det inbyggdes ingalunda med några flaggor och fanfarer. Ja? Du, kan inte jag få kika in en gång bara? Ja, men det är ingenting att se. Och du slutar ju idag. Det är inte värt risken. Och larmet, det går direkt. Men vänta nu, vänta, jag kommer. Du, jag måste bara fråga en grej. Ja? De här prylarna vi har på oss, det är inte bara för telefonen, va? Det är även för att de ska ha koll på oss hela tiden, eller hur? Ja, men det måste du ha vetat när du tog jobbet, att det ingick att bli kollad. Det är en del av de obehagligheter som man har betalt för här. Älgarna och de kriminella, de har chips i örat istället. Det där slipper ju du nu på gården. Nej, varför det? Ja, men du jobbar ju inte längre hos försvaret. Ja, men det är bara det att det andra expertsystem, det är precis lika hemligt som det här. Jag ska jobba åt de multinationella storföretagen nu, men det är likadant där. Jag får nog vara glad så länge de inte har ABAB-robotar som går omkring mina pionrabatter. Ja, det är jag. Carl Lindén. Det nordiska datanätet öppnades i all tysthet redan 1981. Varken politiker eller massmedia tog minsta notis om den revolutionen. Långt in på 90-talet fanns det faktiskt politiker som inte hade en aning om att landet genomkorsades av datanät. Ja, Birgitta. Vad vill du? Jo, det gäller Kenneth. Han bara super. Han börjar begå inbrott. Du fick vårdnaden. Du tog barna ifrån mig. Kom nu inte här och be om hjälp. Ja, men du är ändå deras mor. Det är ju det du har hindrat mig från att vara. Nu tycker jag det är dags att du för en gångs skull börjar ta lite ansvar själv. Jävla skit, Birgitta! Länge fick Televerket och teknikerna ha sin lekstuga i fred. Ändå betydde datanätet att ingenting mer blev sig likt i Sverige. Först hade vi jägarsamhället. Så kom bondesamhället, industrisamhället. Och 1981 lades grunden till informationssamhället. Som har revolutionerat våra arbetsplatser, våra hem och hela vår tillvaro. Orolig för Kenneth, brorsan. Han är arbetslös och driver bara omkring. Och så dricker han för mycket. Han måste hålla på med något kriminellt, för annars skulle han inte få tag på så mycket sprit. Har det någon betydelse, tror du? För mitt jobb? Ja, det kan ju ha det. Om de får för sig att han ska utnyttja dig och dina referenser i registren. Nej, men vad fan. Jag tog 2 whisky på planet och det var länge sedan. Du, jag kan inte köra bil. Du, kan vi ta middag lite senare istället? Ikväll gäller det för alla rottnebor att hålla sig hemma. Klockan 20 har vi nämligen omröstning om det gamla biblioteket i Rottne. Ni trycker på ja-knappen om ni vill att det ska rivas. Ni trycker på nej-knappen om ni vill att det ska bli mediatek. Och nu över till en ny spännande omgång. Ja, men rörmokarna tycker att det ska fortsätta vara bibliotek. Kan man rösta då då? Välkomna till Tittarbingo. Och här har vi dagens vinster. Jag vill ha mina pengar så fort jag är klart. Okej? Ja. Okej, då kör vi. God middag. Är det klart med offentlig försvarare? Ja, Melin är tillsatt. Melin syns inte till. Har ni kopplat upp honom? Hallå, jag är här. Bra, Melin. Välkommen. Okej, då börjar vi. Åklagaren mot 7904-191683. Persson, Kenneth, Olof
Åtalad för stölder av smådatorer. Det var ute i länen och kommunerna som han först vaknade och insåg att man kunde dra fördel av datatekniken. Det gällde bara att styra den. Ta makten över den. Nu kunde jobben spridas ut. Nu behövde man inte längre flytta folk till arbetsplatserna. Nej, man införde övervakning i hemmen istället. Satsade vi på idéutveckling, kunskapsproduktion, handlingsförmåga och ansvarstagande. Ansvarstagande, skitsnack! Skaffa ungarna jobb istället! Titta på Kenneth, va? Inget motstånd, inget att slåss för. Så kommer hela det här jävla landet att bestå av tiggar och socialfall. Du är fixerad vid det här med jobb, pappa. Du kommer inte hemdragande med en kille som saknar jobb, det säger jag bara. Pablo hade jobb. Men det var inte bra det heller, för han var ju invandrare. Hörde du skulle aldrig haft det jobb du har idag om det hade kommit fram att du bodde ihop med en kille som var invandrare. Säkerhetsrisk. Ja, här har du dina 570 kronor. 570? Nej. 600 var det. Två kaffe. En te. En för alla. Det blir 30 kronor. Motorvägsorienterad, kompatibel. Nej, snarare terränggående. Terränggående, ja. Jag ska flytta ut på landet. Landet? Ja, då tror jag nog att vår chatten här med four wheels driving är det enda rätta. Du har dessutom då 12 ventiler att välja på. Här har vi byggt upp den lite manuellt. Den hudnära vardagskontakten är ju också viktig. Om vi tittar nu på hårdvalutan här som jag brukar uttrycka det, så kan vi se att man kan konfigurera då alla driftsmiljöer. Och har en fantastisk bulk storage. Och sen har du dessutom då den hydrauliska liften som du både manuellt och elektroniskt med emission och transmission systemet kan då få upp bilen mycket lätt så att du flyger över stenrösen. Ja. Vi har ju ett commander computing system här med synkro-controller som kontrollerar då alla miljögrupperingar. Jag tar det. Dessutom om vi tar och tittar här så kan man se på det subsystemet som är insatt här med synkro-invisibles. Ja, jag tar den. Som man då kan se på. Jag ska ha den. Och nu är det äntligen dags för dagens stora evenemang. Debatten med anledning av ministerbesöket. Mina damer och herrar, Adrian Svenbel. Hjärtligt välkomna till KRT:s studio. Och vi säger välkommen till tre ministrar från våra nordiska grannländer. Åsta Krokås från Norge, Pentti Hämäläinen från Finland och Birte Magensen från Danmark. Hjärtligt välkomna. Vi har också länstingets ordförande, Anita Fredén, som representerar arbetsgivarna och Moderaterna. Och så har vi beslutsrådets starke man, Tord Knutsson, socialdemokrat. För er som inte känner till det, men för 20 år sedan hade vi ett tv-monopol här i landet. Och då hade vi en man som var verksam, som numera livnär sig på att inviga när-tv-studios. Mina damer och herrar, jag är glad att få presentera Sigvard Hammar. Sen har vi här en tom stol. Och i den här tomma stolen har vi en speciell gäst. Ingen debatt i Kronoberg utan en gräsrot med bestämda åsikter. Mina damer och herrar, Kurt Persson! Mm.
Persson. Varsågod, sitt. Vi ska också presentera för er Kronobergsensemblen. Och vi ska ge er ett smakprov på deras bejublade revy, Data Morgana. Och så går vi till den första frågan. Åsta Kråkås, Norge. Ja, tack. Då vill jag gärna begynna med att spärre. Hvordan fungerar egentligen länstinget i praxis? I länstingets fullmäktige, beslutsrådet, sitter inte bara våra politiker utan också representanter för företag, försäkringsbolag, facket, arbetsgivarna, forskarna och kulturarbetarna. Vi har alltså ett heltäckande lag som samarbetar för Kronobergs bästa. I balans med naturen och dig själv. Morotsnektar. Naturens egen läkedom. Näring och vitaminer utan tillsatser. Ni säger att ni har satsat hårt på tankeproduktion. Sitter det då folk här i varenda buske och gör dataprogram? Ja, det finns kollektiv lite varstans i nedlagda skolor som lever på programmering. Men framförallt så har vi ju grannskapscentralerna. Kurt Persson, du är ju en ordermottagare på en grannskapscentral. Är det skönt att arbeta så nära hemmet? Ja, det är väl inte det som är det stora problemet idag. Jag menar, under de 35 år som jag har jobbat i industrin har det ju hänt... Vi har varit på Kurt Perssons arbetsplats i förmiddags. Varsågod. Du, det blev fördubblad order. Kapaciteten är god. Gratulerar. Oh. Du, det är Hongkong, eller? Oh, hello, Mr. Ching. Oh, hello. We have a big order for you. We want 100,000 species of article XCA392. I repeat, XCA392. Oh, XCA392, that's, we don't have this article in production anymore. I'm afraid. Not in production. Get it back in production then. We sure have a market for it. You know, which lamp I mean? No. No. I'm sorry. Oh, yes. Now I remember, Mr. Ching. Men gåsjäveln tog vi i produktion för 5 år sedan. Jag måste ha tagit en gammal katalog. Visst fan var det lampa. Magen lyste liksom. Det var Lundström som hade hand om det här. Allt jobbar finns ju i systemet. Vi matade ju in hela Lundströms know-how innan han gick i pension. Men inte den här grejen jag letar förut. Den finns inte. Den är borta. Ja, men snacka med Lundström själv då. Han finns på Ford-blocket. One moment, Mr. Ching. Kan jag tala med Sven Lundström? Personnummer? 49 08 16 48 37. Nej, Lundströms. Yes. +35 11 29 48 17. Nej, tyvärr, Sven Lundström avled 05:09. I'm sorry, Mr. Ching, we can't help you. Goodbye. Goodbye, Mr. Ching. Bye bye. Så kan det gå när gammal yrkeskunskap försvinner. Men var inte ledsen, Kurt Persson. Vi har en överraskning åt dig lite senare i programmet. Ja, men du, för 20 år sedan, då fanns det faktiskt på 80-talet. Då fanns det fortfarande jobbare som kunde ställa upp när 17 som helst. Det är alltså jobbarna och teknikerna, det är inte börsklipparna som har förbättrat produktionen. Och vad är de nu? Ja, idag verkar de kanske börja ta en kurs, så verkar det som alla de här är nerpackade i långvården. Vad har vi nu? Ja, vi har robotar och robotar är okej, men vad kan robotar göra? De kan i varje fall inte tänka vidare, de kan inte tänka framåt. Nu händer faktiskt inte ett sabla dugg. Hur är det med dig, Kurt, förresten? Hur har du det bland alla sladdar och tangenter och skit? Alltså, förr var det ju så att en jobbare, han kunde ju se om mitt arbete blir bra eller dåligt, va? Nu det är bara en jävla massa lampor och paneler och blinkar och
Jag menar, det är som att köra bil med en bindel för huvudet. Men vi ska komma ihåg att datoriseringen har medfört att de anställda vet mycket mer om företagen just nu. Och rutinjobben har försvunnit. Det tycker vi är bra. Men försvarar du datorer? De betalar ju inte ens en gång fackföreningsavgifter. Alltså datorer, de strejkar inte, va? De vill inte ha påökt. De behöver ingen tandvårdsförsäkring. Fan, vi behöver inte ens dagis för minidatorer. Nej, men det behövs en massa yrkeskunnigt folk för att programmera dem. Gör det? Vad säger Kronobergsensemblen? Vi just och datorna gick i samma klass. En var dum i roten. Och så var de bara nio soldaterna. Räknade i vits. En räknar fjärilar. Och så var de bara åtta soldaterna. Tredje datorn hemma. En fick bara cykel. Och så var de bara sju soldaterna. Började programmera. En på var flicka. Och så var de bara sex stora datorpojkar. Började konkurrera. Sex var för många. Och så var de bara fem stora datorpojkar. Visade av oss gärna. En hade egen. Och så var de bara fyra stora datorpojkar. Fint i ett system. Dator tänkte bättre. Och så var de bara tre stora datorpojkar. Satt på hemligheter. En delar med sig. Och så var de bara två stora datorpojkar. Hade full kontroll. Två var en för mycket. Och så var de bara en stentuff datapojke. Styrde i hela världen. Världen var redan styrd. Och nu är bara datorn kvar. Vi måste vänja oss vid att arbetet inte längre är hela livsinnehållet. Många lever idag ett betydligt rikare liv än för 20 år sedan. Carl Lidén, du lämnar ett välbetalt jobb på Telub för att få jobba hemma. Hur känns det då? Jo tack, det känns underbart. Flytta ut på landet för gott. Då kan jag också ta hand om min handikappade dotter Mette. Du gör ju kvalificerade expertsystem. Man antyder att det är en utdöende bransch. Ja, alltså jag tror ju att det krävs ständiga förbättringar av systemet. Blir det lika mycket jobb framöver? Jag tror att man har räknat lite för optimistiskt där. Men nu programmerar datorerna alltså snart sig själv. Hvordan går det så med arbetslösheten? Blir den inte ännu större än den allerede är? Alltså arbetslösheten är inte lika stor katastrof här som i Danmark. Ja, omskyld. Alla svenskar får som bekant minimilön. Även de som inte arbetar. Ja, men du vet ju att man ljuger om arbetslösheten genom att egentligen har man ju byggt en avloppsränna direkt ifrån högstadiet till evakueringscentret. Men först måste man alltså leva 25 år i ett aktiveringscentrum. Det är det man försöker att lära ungdomen, att leva ett liv utan jobb. Jag tycker att gå ut och titta på torget här i Växjö så förstår du vad jag menar, om du går ut på torget någon gång förstås. Land bort i helvete, land långt in i vela. Dralla mitt dragspel för verken i själen. Bergen är sprucken och sprucken i själen. Lang bort i helvita, lang bort i bella. Lang lång bort i helvita, lang bort i bella. Genom TV ska varje öga en dag få se Jesus återvända till jorden. Glorykyrkan, kanal 23. Glory TV. Vi finns hos dig under dygnets alla timmar. Jaha, då är vi tillbaka i studion igen. Åsta Kråkås, minister från Norge, vill gärna ställa en fråga. Varsågod, Åsta.
I Norge har den nya tekniken skapat mycket hemarbete. Men 85% av de som sitter hemma är kvinnor. Är hemarbete en kvinnofälla i Sverige också? Jaha, en kvinnofälla. En mycket intressant fråga. Siffrorna stämmer ju med Kronoberg. Vad säger Kerstin Lundberg i Åryd? Sitter du i en kvinnofälla? Ja, faktiskt. Ja, hemarbete är nog jättebra för karlar som vill sitta nakna hemma med sina intressanta jobb. Håller jag på vid maskin här som jag borde, så blir det kaos här hemma. Ja, jag känner mig övervakad hela tiden. När det blir problem med maskin här så har jag ingen att prata med. Fast, det är klart. Jag ska ju vara tacksam. Ja, jag har ju ett jobb i alla fall. Ja, men arbetsgivarna tjänar på det här. De tjänar på det här. De spar stora pengar på kontorshyra, uppvärmning, arbetsgivaravgifter. Självanställning skulle man kanske kunna kalla det med ett finare ord. Men du tycker det är en form av slaveri? Nej. Alltså, vad vi behöver det är att få lagliga medel att tvinga arbetsgivarna att sätta oss i kontakt med hemarbetarna. Jag menar så att de kan organisera sig och ställa krav. Men när ska vi hinna organisera oss och ställa krav? Ja, jag tycker att Tord och andra fackpampar kunde byta jobb med sina fruar ett tag. Innan de uttalar sig av våra vägnar. Nästa fråga, Finland. Har ni kvar alla dataregister? I Finland har vi rensat ut rejält. Vi har dem kvar, även om allt fler frågar sig vad vi ska ha dem till. Varsågod, Kronobergsensemblen. Mata dataminnet med antal akutbesök per timme, per dag, per månad. Data, mata minnet som kallar till återbesök per timme, per dag och per månad. Kronobergsensemblen. Vi ska låta den danske socialministern ställa en fråga. Bitte Mogensen, varsågod. I Danmark har det vist sig att den samfundsservice data-tv ger isolerar folk. Det är slet inte nödvändigt att gå ut längre. Vad är deras erfaring? Intressant, det har ju varnats för det. Finns det folk som inte går ut längre? Jo då, det finns det. Jag är just nu hemma hos Birgitta Persson, 47 år och förtidspensionerad. Birgitta lilla, du har inga fysiska handikapp eller så. Ändå så går du inte ut. Nej, vi trivs bra här, jag och Trixie. Vi är en riktiga huskatter, visst är det Trixie?
Ja, och sen så får jag ju allting som jag vill ha genom tvn. Den handlar åt mig och så kommer budet med varorna och så betalar den räkningarna och... Ja, det är hur bekvämt som helst och det är inga problem. Förstå, men det här med att träffa vänner och bekanta, ja, det... vänner, jag vet inte. Ja, barnen kommer hälsa på ibland och... Ja, vännerna då, de pratar ofta med, så det är inga problem. Teater, restaurang, museer, det lockar inte dig? Nej, men jag... De visar ju allting jag vill se, om jag vill se det på tv. Fast det gör jag inte så mycket. Jag tittar mest på såna här program som handlar om material och mönster och sånt. För jag gillar att virka och sy och sånt. Och sen så... Jo, sen så beställer jag konstiga frön och sticklingar som jag driver upp i mina krukor. Och det är hur kul som helst. Du tycker om. Men ströva i naturen till exempel? Nej, motionera sig, det har jag aldrig gillat. Men jag tittar ju på naturprogram, det gör jag. Men om jag ställer frågan så här, vad skulle kunna få dig att gå ut? Du vill gärna få ut med dig, va? Ja, vi ska se. Jo, om jag blev sjuk och tv-doktorn då inte visste vad det var för fel. Eller om Trixie blev sjuk och veterinären inte kunde hjälpa. Då skulle jag gå ut förstås. Särskilt ömmande fall. Ja, visst. Man säger så. Omröstningarna, deltar du i dem? Nej, det gör jag inte. Alltså, rörmokaren säger att det är bara struntfrågorna som kommer till omröstning på tv. De viktiga frågorna, de bestämmer politikerna själva, säger rörmokaren. Det är nog så kanske. Ja. Om du är ledsen då och behöver någon att prata med. Ja, då blir det ju tv-prästen förstås. Fast det är klart det är svårt att komma fram för det är ju kö där. Det är alltid kö. Ja. När var du ute sist? Jo, det var när jag hade gallsten, jag opererades. Du är gallstensopererad? Mm, jajamensan. När, hur länge sedan var det? Ett par år sedan. Ett par år sedan? Ja, ja. Ett par år sedan ungefär. Där ser man, tiden slinker iväg. En av våra medverkande får alltid välja ett önskeprogram. Det blev du, Birgitta. Jaha. Vad väljer du? Vad ska vi hitta på, Trixie? Va? Vad ska vi ta? Jo, nu vet jag. Vi vill höra den här sången ur programmet Fröjdens på jorden. Den vill du höra? Ja. Den tycker du om. Ja. Varför vill du höra den? Ja, jag gråter så skönt i den. Varsågod, Birgitta. Tack. Här kommer den. Tack. Tja. Hej. Läget? Jo då. Jo då. Vad ska du ha? Med om ursäkt. Det är min syster här. Marie. Vad gör du här? Pappa skulle bli vansinnig om han såg dig så här. Pappa? Men vadå, han har väl inte tid med mig, har han det? Han är ju tv-stjärn i mera gubben. Va? Gräsroten Kurt Persson känner väl igen. Vad har han sagt? Jag vet inte.
kan inte prata politik, va? Vadå då? Är du rädd att missa jobbet? Hon är hemlig agent, min syster. Det är därför hon är lite oroad. Eller hur? Nej, jag måste gå nu. Så kan jag välja bort allting jag inte vill se på tv. Med den här apparaten så kan jag utestänga mig från all den verklighet jag inte vill veta någonting om. Vecka ut och vecka in så kan den här apparaten få mig att leva på sport och på hundreklam. Jag kan alltså leva ett helt liv utan att veta någonting om dagens verklighet. Men vad är det då egentligen man får för demokrati? Jag menar, alltså om jag vill titta på sport, så spelar jag in sport, alla sportprogram, och så spelar jag upp dem. Så vi ska förbjuda mig det? Men jag har rätt att välja vad jag vill. Det är väl demokrati för mig. Ja, men du kan väl inte sätta rätt i doms över vad jag väljer för program i namn av någon slags knepig demokrati som du står för. Jag har jobbat i Sveriges Radio sedan 1968. Och vi har alltid vetat, i varje fall visste vi bättre förut, innan den här monopolstationen blev bruten, så visste vi vad som var bra för folk. Och du ska väl inte säga att nog har du väl haft mycket bra av de här tiden. Ja, men om jag väljer då vissa program, om jag väljer bort du här, får välja musik, vad du vill, men så är det väl inte liksom, jag är väl inte mindre demokratisk så att säga i min samhällsuppfattning för att jag just väljer sportprogram. Du är inte mindre demokratisk, men det blir mycket lättare att manipulera därför att du vet inte någonting om vad alla beslut ligger ännu högre över din och min skalle. Men jag kan väl arbeta på andra fronter väldigt medvetet, även om jag då kanske inte vill titta på den moderna musiken, eller jag tycker inte om viss form av teater. Debattprogram tycker jag är död. Ja, men det säger du bara därför att du inte har sett det. Du har redan valt bort det. Det har väl hänt en hel del sedan den här apparaten uppföljs. Jag läser bra politisk litteratur. Jag tittar på politisk käbbelitet. Du ljuger. Du sitter inte. Det gör jag faktiskt inte. Du har inte läst någonting. Bjud din lilla vän på något extra. Bästa gourmet. Det mest spännande en hund kan tänka sig. Varje burken är en kulinarisk äventyr. Bästa gourmet. När endast det bästa är gott nog. Nicht? I Norge är vi alarmerade över sårbarheten i datasamhället. Därför vill jag gärna höra mer om hur det går i Ljungby. Ja, här i Ljungby växer nu köerna allt mera. Vi har blivit bombade tillbaka till stenåldern, så uttryckte sig tidigare idag en rätt för kommunen. Men inget ont som inte har något gott i sig. Nu är det nämligen så att folk håller på att upptäcka att det går att få prata med Försäkringskassan igen. Nu när datorerna står stilla. Mina pengar. Jag tar bort den här nu. Så. Hör ni? Det är så att jag har inte fått mina pengar. Ingen vet om en ström av brott. Nej, alltså det här var dagen före åskvädret. För då skulle jag gå med en blomma till min svägerska som heter Margareta som ligger på långvården som har fått ett brott där på... Det är väldigt vad ni tänker på här. Ska det vara nödvändigt? Hon har fått ett brott där på lårbenshalsen. Det var i vintra som hon gick och halkade. Ingen gör det. Nej, men alltså det har inte med åskvädret att göra, utan jag gick nämligen till datakonsten. Om det är fel på utbetalning, det måste ni vända till att de här... Ja, men det var inte så därför att den här damen i datakonsten, de har en liten butik där som man kan... butik som man kan handla i. Då säger hon till mig så här, det är väldigt vad ni tänker på här tycker jag just nu. Då säger hon till mig så här att mitt konto är överdraskerat. Och jag vet att jag hade 500 kronor kvar. Alltså innan de här pensionspengarna hade kommit. Förstår ni vad jag menar, va? Nu är det ju så här att datorn kan göra fel, men jag kan inte se vad som har hänt med damens pengar förrän börjar funka det. Ja, jag förstår. Men förstår ni att jag måste ju köpa mat? Jo, men de skriver upp i affären så länge. Ja, men det är ju det som är det värsta för allihopa. För de... Har du en ensamhet? De tror också att det är... Och det hjälper inte att jag har en liten strand på sparkontot. Nej, där kan du veta på sparkontot. Jag kan, det låter besvärligt. Ingen lista för det ännu, förstår jag. Jag förstår det låter besvärligt, men jag har tyvärr ingen göra för det. Jag har försökt med de här också, men det går inte. Nej. Det är så här att jag kan inte hjälpa damen för datorn inte har fel. Okej, jag förstår. Tack så mycket. Tack för kravstunden. Tack för att du har vänt dig. Tack för omtanken.
får inte Margareta några blodpengar. Ja, det var omsexkassan här i Ljungby, reporter. Reporter här i Ljungby, Ludde Svensson, för Filsson i Kronoberg. Över i studion. Vi finns hos dig under dygnets alla timmar. Smakar det bra? Mm, underbart. Ja, du måste följa med ut på gården någon dag. Förresten, spelar du krocket? Ja, jag älskar att vara på landet. Ja. Skål då för... För livet på landet. Ja, just det. Ja, du, jag är ledsen, jag måste gå. Ursäkta mig. Kronobergsensemblen har en mycket speciell gäst idag. Mina damer och herrar, Olof Buckard. Jag funderar på att avgå som människa. Man ska aldrig sitta för länge. Och ni vet väl att de numera gör datorer av samma material som sittfläsket. Så snart har vi levande robotar. Och man bör ge plats åt den kommande generationen. Ni har visst inte hälsat förresten. 330412 Buckard Olof Martin. Vad heter du? Data Morgana. Apa. Apa, benämning på segelkappel apa, kappelsegelsång på tremastade råsäckare. Först på stormasten akter om denna. Vi tackar för det. Nu vet vi alltså att en apa alltid ska sitta akter om stormasten. Det hade inte vi haft en aning om utan datorn. Det är ju nämligen så att vår hjärna är dålig på kolossalt mycket. Den kopplar fel, den lagrar inte som den ska. Och den skulle förmodligen ha blandat ihop det här om det är framför eller bakom stormasten som jag ska sätta apan, menar jag. Och sen hade min hjärna förmodligen gjort en massa onödiga kopplingsscheman om huruvida apor verkligen tål sjön, till exempel. Vår hjärna räknar framför allt erbarmligt dåligt. En dator gör 10 miljarder räkneoperationer per sekund. Den är helvetiskt bra på numerisk analys, statistik, logik. Men om jag frågar datorn, vad betyder vitt? Vitt ser färger, ser historisk symbol. Vad betyder vitt för er? Oskuld. Renhet. Konfirmand. Det Guds nådliga förtrycket. Vad betyder rött? Kärlek. Utlevelse. Livet. Sex. Synd och fördärv. Hjärta. Vi har så många hemliga språk, så vi begriper dem inte själva. Hur luktar kära? Hur känns hänryckning? Förstår inte. Innerlighet? Förstår inte. Vanmakt? Förstår inte. Medlidande? Förstår inte. Om ni vill träna upp era barns apintelligens, ge dem en hemdator. Den förtörnas icke. Den hyser icke agg för en oförrätt skull. Den avundas icke. Där har vi ju lösningen på världens problem. Skaffa 2 datorer med gigantiska kunskaper. En i Washington och en i Moskva. Inga aggression, inga krig. Är tåg dumma? Förstår inte. Gås. Gås, andfågel, se, yes. Åsna, fårskalle, höns, hjärna. Nej, förresten. Det är orättvist. För både gåsen, får tönan och apan vet vad det innebär att känna. Och gåsen, jag påstår att den är upplyst jämfört med den där. Den där är full med upplysningar. Men den vet inte vad tillit är. Det
Det visste gåsen redan som unge. Tillit. Tillit, Morén som ordnat till fast bergart. Datorn är dummare än tåget. Tåget har aldrig kommit på tanken att vara psykolog till exempel. Om jag får ångest och säger till tåget, jag har så ont i bröstet, så svarar inte tåget, för sånt där begriper sig inte tåg på. Men om jag säger till psykologdatorn, jag har så ont i bröstet, då svarar den, höger eller vänster. Har du känt dig salig någon gång? Förstå. Många säger att du är världens ljus, men ett ljus kräver en nattsida. Det är i natten vi människor förvandlar världen. För det är i natten drömmar finns. Vad är månen? Längtan. Dårskap. Svindel. Glömska. Glömska är den nåd vi fått för att orka leva vidare. Datorn har en oöverträffad minneskapacitet. Men häll vatten i den. Eller låt ett åskväder dra fram över den. Och allt är utplånat. Vår hjärna släcker aldrig ut vissa minnen. På gott och ont. Människan har en sinnesvärld. Datorn har en meny. Om det rena intellektet frikopplas från känslor, instinkter och värderingar, blir det kanske nödvändigt att avgå som människa. Tack för mig. Ska gå hem nu? Men du sket sig med din Superman. Ja, han var tvingad att gå. Titta. Pappa. Kom nu. Men jag tänker inte gå hem. Du går hem och kockar tre. Men ska du inte fråga mig först vad jag tycker, för en gångs skull? Du kan ju inte sitta här och hänga. Jag fattar inte det här. Kan du förklara det för mig? Ingen frågar mig. Ingen tar hänsyn till vad jag känner, vad jag tycker, vad jag vill. Det har mig fan aldrig varit någon som har frågat mig. Varför i helvete skulle de göra det? Tror du att du är någon fan? Ja, jag tror du är det. Okej då, sitt då. Smit igen. Marie. Skulle inte vi koka te? Tack ska ni ha allesammans. Tack ska ni ha. Och nu har vi en speciell överraskning för Kurt Persson här. En gås. Kronobergstabletionen. Den fixar allt. Och ja, tack för det. Och sen har vi ministerna. Vi ska också få varsin gås. Tillsammans för att ni kunde komma hit. Det var fantastiskt att se er här. Kom ihåg en sak. Det är underbart att ni finns till. Tack ska ni ha. Thank you.
Data Morgana ingår i Utbildningsradions tv- och radioserie 2000. Programmet, liksom de flesta som Utbildningsradion producerar, är friköpt för användning i olika studiesammanhang. Och därför är Data Morgana avsiktligt uppbyggd av korta tablåer. Många av pjäsens idéer är hämtade ur projektet Studiehäfte, Kronoberg 2000. Och det häftet kan köpas från Utbildningsradions kundtjänst 115 80 Stockholm. Och med detta är dagens sändningar från Utbildningsradion slut. Men imorgon klockan 9 är vi tillbaka här i TV1. Allra sist, som vanligt, en titt på morgondagens sändningstider. Och med det, tack för oss. Hej och god middag.